Man märker med en gång när man kommer ut av Manhattan och upp till Harlem att det är en annan stämning, en annan, ett annat lynne. Och det var ju här på 1920-talet att det lite människomassan flyttade ut. Och de afroamerikanska flyttade in. De utvecklade en helt ny kultur, ett eget språk. You gotta go to the Big Apple, man. That's where the juice is, man. Och det betyder inte sant, att du får resa till New York för det här pengarna, det här jobben här. Och så slutade de att kalla varandra för... De begynte att kalla varandra för man istället för som tidigare alla har blivit kallat för boy, inte sant? Så de kallade alla varandra för man. You gotta go to the Big Apple, man. Come on. Här har alla jazzlegenderna levt och arbetat. Och man kan gott, när man säger renaissance, så betyder det att här kunde man... Kunde den afroamerikanska befolkningen finna sin egen värdighet. Och man ser också att detta ger sig utslag i litteratur, i kunst, i musik. Och inte minst i en form för livsglädje som du kan känna pulsen av på gatorna än och idag. Yeah, you know how we do it. Harlem, pull it right. You know how we do it. Strike a pose. Oh, two beats. Oh. Apollo-teatret var ett kläckeri, en rugekasse för nya talenter. Varje onsdag, också idag, är det talentkonkurrens. Knut har fortalt oss att Ella Fitzgerald kom hit en gång på 30-talet och fortalt att hon önskade att dansa. Och så sa de att nej, dansa, det är så många som dansar. Hon vill synge för oss istället. Och det gjorde hon. Hon vann, gick till topp i en talentkonkurrens. Och resten är historien när det gäller Ella Fitzgerald.